Marcus. Sådär. Ny morgon här i Markaryd. Det är grått och det är regnigt. Men det är plusgrader. Så att det ser ut som något positivt. Klockan ringde. Och så fort klockan ringer så hoppar man upp. Och är redo liksom att attackera dagen. Eller vad fan man nu vill säga. Liksom, ta tag i skiten. Och liksom... jag önskar jag kunde säga liksom att det är bara på grund av motivation och passion och att man är så jävla taggad på att bli så bra man kan bli. Till viss del så är det. Men det som ligger närmare sanningen är att du har legat under natten och sovit lite halvdant. Du är hungrig som fan. Och egentligen vill du bara... du är glad att klockan ringer för att du kan kliva upp, du kan köra din jävla cardio och sen kan du gå hem och äta. Jag önskar jag kunde vara liksom mer så här, vad fan, det är roa, så jävla hardcore. Han bara drivs av målet. Som jag gör, det gör jag. Men jag drivs också av mina 50 gram havregryn varje morgon för att de smakar jävligt gott. Ja, fan. Metalldörren. Här. Kraftcentralens låga. Den där bicepsen. Den har fan hängt med länge. Jag minns när jag började träna på kraftcentralen. Så brukar jag också tänka liksom att, fan. En sån där arm skulle man vilja ha. Och jag har ändå alltid haft hyfsat bra armar. Men när det är ljud, typ när jag var 15 så hade jag inte... det var ingenting jag hänger i granen. Jag ser killar idag som är inte åldern 15, 16, 17 som hör av sig till mig för coaching. Och de har såna bättre utgångslägen än vad jag någonsin har. Så att, tro mig, det krävs bara hårt jobb, smart jobb och att du är dedikerad. Så kommer man dit. Det finns många stjärnor där ute som kommer bli bra. Det är jag helt övertygad om. Men som sagt, jag är jävligt hungrig, så nu drar vi igång kardion. My darling, I'm writing to you, 'cause your father passed away. It was a beautiful day, and I don't want to bother you anymore. I used to hope you'd come back, but not anymore, Dana. My eyes might have betrayed me, but I see your picture on the cover of a filthy magazine. And I think my heart just cannot handle that. Dana, my darling, would be so bad. We'll be right back.
det var den starten på dagen. Mage, cardio, nej fan det. Cardio, abs, mage, abs, mage, fan du kan kalla det vad du vill. Det känns bra, blött som fan. Men det är helt bäst sättet att starta dagen på. Så ja, nu finns fan inte mycket mer att säga. Förutom att rätt skönt här på kraftcentralen. Helt tomt. Varför dag idag? Det är söndag. Det är tydligen ingen som vill träna eller svettas på en söndag morgon. Men det har sin charm när man har liksom ett gym helt för sig själv. Och ett så pass bra gym som det här. Så det känns lugnt. Det är bara du, musiken och och jobbet som behövs göras. Så nu drar vi hem. Jag måste handla lite Lovely Greens. För att de går åt hemma som in i fan. Hoppa lite snabbt in i bastun som vanligt. Äta, jobba, redigera lite filmer. Men jag har också en hel del coachingjobb. Några nya atleter som trillar in. Det rullar ju på hela tiden, så att det är inte så liksom bara så mycket jobb. Det, i den här branschen, jag tänker så här liksom, eller i alla andra branscher där du är egen företagare, så du ska vara glad när du har jobb liksom, när du har mycket jobb att göra. För om du inte har jobb, då finns det ju liksom, då är du körd. Då kommer det väl ingen lön, ingenting. Det, jag är bara glad liksom, att jag har så mycket jobb. Speciellt som det är nu för tiden liksom, det, som mitt, jag ska kalla det, yrke liksom. Mitt yrke, jag är ju naprapat egentligen. Legitimerad naprapat till och med. Men coachingföretaget är ju liksom rätt stort. Också det har liksom vuxit sig så stort, så att så jag har haft möjligheten och råden att vinkla naprapatin åt atlethållet också. Och det tycker jag är otroligt roligt. Och det ser jag verkligen fram emot när Sanktärn öppnar dörrarna. Att jag kan ha liksom en fullskalig klinik. Som jag inte haft nu på ett tag liksom. Jag har behandlat lite folk lite här och där liksom. Ibland liksom bänken, så in i en lägenhet och sådär. Men det är inte riktigt samma sak. Som när du verkligen är på en klinik och det är real deal. Så det ser jag fram emot liksom, att Sanktärn har en massa hårt tränande folk och, det, och jag kan hjälpa de där människorna och få dem att träna ännu bättre och få ännu bättre resultat genom att man kan behandla dem, justera, ställa in deras biomekanik, jobba med bindväven och allt sånt där. Det kommer att bli roligt. Men jag ska faktiskt vara glad liksom, för att inom coachingdelen, det finns så många coacher där ute nu. Alltså det poppar ut i höger och vänster. Så att jag har liksom den kundbasen jag har, det är knappt jag förstår det själv. För jag tycker väl inte att jag är så bra. Eller jag tycker inte att jag är bättre än någon annan, om vi säger så. Det jag har märkt skillnaden på är mitt engagemang, nivån av min engagemang in i atleten och min förmåga liksom att anpassa mig efter vad jag ser hela tiden. Jag ser alltid folk som styrkar i min coaching, det är ju uppföljningen. Att vi kan liksom följa upp. Jag har ju en del atleter nu som tävlar samtidigt som mig. Och även om det är lite jobbigt och jag har lite tuffa dagar, så ser jag verkligen till att följa upp dem. Vissa veckor behöver jag liksom se dem oftare än bara en gång i veckan, så då blir jag liksom tätare updates. Och det är verkligen inga problem. Det känns som man gör liksom den här resan tillsammans. Det som kommer att bli en skillnad från när jag inte tävlar och nu när jag tävlar som atleter, det är att det blir liksom inte hela den här cirkusen veckan innan eller dagarna innan och kvällen innan, att jag springer runt i deras hotellrum och kollar på mig och sådär. Utan det blir mer, jag ser till att de är redo i tid och så får de en plan och så ska de följa det. Och den planen är liksom safe. Det handlar om att bara få fram en sista procent där som inte går fel om du har gjort jobbet innan, om vi säger så. Så det är det liksom.
Om jag förstår liksom att kanske vissa vill ha liksom den här kompisen som håller den i handen hela vägen in mot tävling. Men då kan du ha vem som helst. Då kan du bara ha en kompis som bär din väska eller håller dina riskakor och sådär. Liksom, du behöver inte ha mig. Förutom när jag inte tävlar, då kan jag vara den kompisen också för att jag har inget bättre för mig. Men nu när jag tävlar så har jag definitivt bättre saker för mig. Typ slappna av och sova och vila liksom mig i form så som man ska göra. Man ska vara avslappnad de sista dagarna. Så ligger vi till. Nu drar vi hem, äter lovely greens, bastun och så är det axlar senare ikväll. Nu tar vi tag i den här dagen. Jappa, nu är vi här igen. Söndag, klockan är 6:30 till och med på kvällen. Fan, blir sent. Men jag har lite jobb att fixa. Ett klipp som kom ut idag tog också tid att redigera. Och ja, timmarna bara flyger på liksom. Det är ingenting man kan göra åt det. Så det är bara att köra på. Jag skulle fan ljuga om jag sa att jag har lust att träna just nu. Men you gotta work even on the days you don't feel like it. Så nu gör vi liksom championship för det som krävs. Så bara häng med, nu kör vi axlar. Panga på liksom. Och jag brukar tänka att ju tröttare jag är, desto hårdare jag pangar på liksom. Och liksom bara kör på nu. Fan, det finns ingenting att fundera eller prata över. Det kör. I wake up and chase my dreams. I won't regret when the sun sets, 'cause I live my life like I'm a beast. Hey yo, back to make you run around again like it's a fire. I spit acid, bitch, like I got cyanide in my saliva. Watch me wet and heat shit up like I'm a washer and a dryer. While I beat you in your head until you tired. I'm a motherfucking beast. See the way we got all my niggas is open. I'm doing it again, tripping with the bones gang. Got a nigga while I like it in the bullpen. Nigga, they wishing the hell they be hoping that I would have managed and I stop and I will finish. But I drop and always kill a nigga hotter than a skillet. Think you fucking with the guard, you gotta be joking. Every single time you niggas see me step inside the door, killing everything with 1,000 gorillas behind me. So I suggest you bounce and let your chick eat my salami slow. While I continue to dazzle niggas in the hood with that tsunami flow. Get back, homie, before you get snapped. I even got a bitch strapped in a club with a snub nose. While I make them black with a banger and a crack. Niggas in a head of pack, everybody till the club close. Haters, I see you sitting over there. That's why you see me blacking everywhere. I'm a motherfucking bang. Homie, welcome to the east side, where the killers reside. We playing world games, please hide. Ain't no signs of peace, so fuck a peace sign, we ride. Bust shots from the car seat, or maybe hang you to your neck is broke. Choke you with a stethoscope, that's how I kill a motherfucker in a heartbeat on a dark street. I'm a motherfucking beast. I'm a motherfucking beast, right? Keep the 357 in the Levi's when the beef fries. House gang hoodie is the disguise, look in these eyes. Last thing you gon' see when the heat flies. Yo, is it be dumb or is it the city we from? Got us killing each other, homie, these breadcrumbs. You fuck with me and stole the big cranberry in 151. That's murder backwards, red rums. I done seen a nigga dumping with the pistol bullet coming out the window of a rental situation. Detrimental little kids are getting caught up in the middle when they kill it's accidental. That's why I'm keeping a pistol. Matter of fact, capture my enemy, kidnap him, slap him in the back of the infinity bandana to mask the identity and start spazzing like Charles Manson or absolute innocence. Fight back, attack me with energy. White bats to add to your injury. When I write raps, you have to have a bachelor's in chemistry or a master's in math to be in the actual vicinity to pass me a mentally to match my agility from Aspen to Italy. I have the ability to send you after the Trinity like death when it's after the Kennedys. I'm a motherfucking bang. Fucking bang, bang, bang. I'm a motherfucking bang. You're a white fraud. I'm a motherfucking bang. You're a white fraud. I'm a motherfucking bang. You're a white fraud. I'm a motherfucking bang. You're a white fraud.
still hungry, but they don't know how the IRS hung me. What do you do when they take all your money? Get green like Gumby, come back like a bungee. All of my grief, it has made me unleash. On a bum, all opponents will cease. So I am yelling to the north and the south and the west and the east. I'm a motherfucking beast. When you don't have nothing, only other way that you go is to mad top. And the craft up in the lab, bugging up to the bad luck. And the flash up in the cash, up in the bag. And you gotta get it no matter what. Don't got the money to put enough in your gut. I gotta be the killer cause I'm a stock in the rub. My energy will never let her leave us in the dust. The lupus killed my mother. Something really stupid filled my brothers. And now they begin to treat me ill like others. When real life smothers, I kill like thuggers and bang. Right on my way on top of the game with the pain. I write this, I came to ice shit. I rain tonight, sit you hanging lifeless. I'm strange and hype, bitch, I aim when I spit. For the winning, I'm gonna increase the pressure when I'm having no peace. Feel me, because I gotta eat. I won't let the demons release. Kill me, on your soul I will feast. You're gonna need a bishop or priest. I am that monster coming to get you to say the least. I'm a motherfucking beast. Soulja Boy Tell. Hey, I got this new damn for y'all called the Soulja Boy. You gotta punch, then crank back 3 times from left to right. Soulja Boy, baby, oh, why me crank it, why me roll? Why me crank that Soulja Boy, that Superman, that hold up. Why me crank that Soulja, y'all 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 why me crank
Det var länge sedan jag körde så tungt med pressa bakom nacken till exempel. Men det blir bara gräva djupt liksom. Kroppen pallar så mycket mer än vad huvudet vill eller liksom, så är jag menar. Det är bara trötthet och klart vi är alla trötta. Fan, typ 6 veckor ut. Men fan är inte trött. Den som inte är trött är fan inte i form och gör inte det jobbet det ska. Så det kan inte vara en ursäkt till att inte göra det man ska göra. Självklart liksom vi har alla olika mål med varför vi tävlar och varför vi gör det här. Men liksom hindra inte dig själv från att bli så bra som du kan bli genom att falla in för det här klassiska ja fan idag är jag trött, jag behövde jobba lite extra, tiden rann iväg, det blev stor avstånd mellan sista måltiden och träningen. Det är bara variabler, det är bara bullshit. Hårt jobb liksom, du kan aldrig fejka det. Du kan aldrig fejka det. Och även om jag just nu inte känner mig som en jävla kämp, tro mig liksom, det är inte så att man har någon sjukpump. Jag känner mig inte stark, jag känner mig inte stor. Ingenting. Men jag vet att det är bara liksom att behålla huden på. Höja volymen. Och kör. Bara kör. På dagen när det räknas, det kommer synas. Det kommer att se en som har jobbat och en som inte. Så slut snacka nu, fan. Jag måste hem och äta. Jag är jävligt hungrig. Och så måste vi först inom posten för att vi har fått en liten paket från gymgrossisten. Så vi ska ta öppna den ikväll. Inget jättesexigt än en gång. Bara någon liten komplettering från det jag beställde sist. Som jag bara glömde. Det är gärna väldigt. Fan. Ah, ja. Nu drar vi hem. Okej. Nu är vi hemma. Vi äter torsken, vi äter riset. Då ska vi se vad gymnasisten har här åt oss. Det är inte mycket. Det väger fan knappt någonting. Så som vanligt liksom med min diethjärna, jag vet inte exakt vad jag beställer, men jag har en aning. Men det var här en av sakerna vi hade glömt, en ny burk med RALA som jag har pratat om lite i några andra avsnitt, som jag tar precis innan cardio. Är skitbra för att liksom kontrollera insulinnivåerna för dagen liksom, att den inte ska spika så mycket. RALA är till skillnad från den vanliga RALA man kan köpa, så som den finns i kroppen. Så kroppen kan ta till sig den mycket, mycket enklare. Den är lite dyrare, men jag tycker att det är värt det liksom. Hellre liksom kvalitet framför kvantitet. Jag vill ju liksom, jag tänker alltid att jag vill stoppa i mig så lite som möjligt och få ut maximalt effekt av det jag stoppar i mig. Så att vi håller allt liksom på en minimal skala. Självklart ta chansen när jag gör en beställning och beställer in ännu mer Animal Nitro. Inte så för att jag liksom behöver det, för att jag har en massa hemma, men det värsta som finns är liksom när man får slut på det och så tar det hur jävla lång tid som helst, så får vi inte tillbaka lagret. Jag vet inte om det är bara jag som köper det, eller kanske några nu fast att serien har börjat liksom köpa lite mer, men i alla fall jag vill inte få slut på dem och behöva gå utan dem för att det inte finns på lager. Så två sådana burkar och halleluja en jug från Chain Nutrition. Åh gud, så skönt, för att just nu så har jag använt en vanlig shaker och satan alltså, jag dricker ju mycket vatten så att jag måste springa och fylla på den jävla shaken 3-4 gånger under träningen och jag orkar inte. Så lat är jag, eller så trött är jag. Men när jag känner fan inte jag orkar. Så att jag, det är fan guld värt. 2,2 liter i en sån här. Inte den bästa kvaliteten. Den håller typ i någon vecka, någon månad sådär.
Sen kan de börja spricka om ni tycker att det börjar läka eller någonting. Men det är inte så billigt. Jag tror det är 149 kronor på inbussisten. Så att lätt värt. Sen var det inget mer. Slut. Alla goda ting kommer i kort tydligen. Så det var det för idag. Dagen är slut. Fan, jag känner mig så trött. Det ska bli gott att bara stänga ner. Äta sista matlådan. Och så man får liksom sina timmar med sömn. Och imorgon vaknar vi upp till en ny dag. Invägning imorgon. Ser jag vikten står någonstans. Inget för att det är så jäkla viktigt. Lucken är liksom det viktigaste. Alltid. Så länge jag tar mig typ under 100 kilo, då är det klart. Och det kommer jag göra. Det är ingen snack om det. Så ja, det var det. Jag hoppas ni gillade dagens avsnitt. Och ta hand om er. Ha så bra. Och imorgon är en ny dag. Det är en ny vecka som börjar. Och vi fortsätter att kicka ass. Det finns inga alternativ. Tack för idag.